För den här videon så har jag förberett ett litet program som ställer tre frågor. Först vad jag heter, sen om jag vill ha en cool hälsning eller inte, och sen hur många smileys som jag vill ha. Och baserat på det så vill jag ju att mitt program hälsar på mig på det sätt som jag har valt. Och när vi pratar om val, eller när vi pratar om att programmet ska göra olika saker beroende på omständigheter, så pratar vi om if-satser. Och för det här programmet så måste vi använda både variabeln greeting och variabeln smileys för att veta vad som ska göras. Och vi ska titta på två olika sätt att skriva det här programmet på. Så här behöver vi kombinera två påståenden eller villkor. Dels så vill jag jämföra variabeln greeting och se om den är yes eller no. Och jag vill jämföra variabeln smileys och se om den har värdet 1, 2 eller 3. Och baserat på det här så ska programmet skriva ut olika saker. Att jämföra om greeting är lika med yes, skriver jag så här. Och jag vill säga att om det här är sant och ett andra påstående är sant, det vill säga till exempel om smileys är lika med 1. Glöm inte kolon på slutet. Då vill jag skriva ut en hälsning som passar för de här villkoren. Där yo är den coolaste hälsning som jag känner till. Och vi ser att det är en smiley. Det här är ju inte enda möjligheten, utan en annan är att jag har sagt yes och antalet smileys ska vara 2. Och då får vi göra en annan if-sats för det. Och likadant för 3. Men en annan möjlighet är också att jag svarade no på första frågan. Och det blir totalt 6 olika if-satser här. Och var noga med att indenteringen är korrekt. Så if-satserna börjar längst till vänster, men de rader som ska köras om påståendena är sanna, de är indenterade. Vi kan testa att köra det här. Och jag ser att jag får en cool hälsning och jag får mycket riktigt 3 smileys. Ett annat sätt att skriva det här programmet på skulle kunna se ut så här. Alla rader som ingår i en if-sats och ska köras om det här påståendet är sant kan vara vilken kod eller vilka rader som helst, inklusive andra if-satser. Och ni ser att alla rader här är extra indenterade för att visa att om det här påståendet är sant, att greeting är lika med yes,
då ska de här raderna köras. Då skriver jag else nu, alltså annars, som inte är indenterad, så syftar jag på då den if-sats från början som inte är indenterad. Så om det här påståendet är falskt, det vill säga jag har inte sagt ja till en cool hälsning, då körs istället de indenterade rader under else. Och då säger vi någonting med hello istället. Båda de här varianterna fungerar precis lika bra och producerar precis samma resultat i det här fallet. Så jag vill framförallt visa att det finns flera olika sätt att lösa samma uppgift.